Välkomna till del 2 av Gotigalan 2023. Hörrni, det är inte så mycket att snacka om. Här kommer plats nummer 5. Drömmen om att få ett nytt spel i stil med de gamla 90-tals JRPG:erna, som till exempel Chrono Trigger, ja, den har nog många av oss haft. Så även utvecklarna på Sabotage Studios som i år släppte sitt drömprojekt Sea of Stars. Sabotage har lyckats fånga essensen av vad som gör ett JRPG så otroligt bra. En medryckande story, en intressant värld att upptäcka, välskrivna karaktärer och underhållande battle system. Alla dessa delar finns här, insvepta i en helt fantastiskt vacker pixeldesign och ett precis lika vackert soundtrack. Sea of Stars är ingen dålig kopia. Sea of Stars är en vacker hommage till sina föregångare. Det är ett spel som man kan ställa i sin bokhylla bredvid Chrono Trigger eller Final Fantasy utan att skämmas. Jag tror de allra flesta med mig blev något överraskade när Super Mario Bros. Wonder släpptes. Och det var bra! Och det var inte bara bra, det var helt otroligt bra! 2D Mario har inte varit så här bra, ja, kanske sedan Super Mario World, och jag undrar om jag inte till och med tycker att detta är lite roligare. Glatt och mysigt, supertight kontroll, nya fantastiska power-ups i elefanten, borren och bubbelkrafterna. Men det som kanske är bäst av allt är hur innovativa Nintendo har varit när de designat banorna. Varje bana börjar med att spelas precis som vanligt som vi känner igen oss i 2D Mario, men när du hittar en Wonderflower förvandlas banan och blir något helt annat. Det är alltid olika vad som händer när man tar en Wonderflower, och dessa sekvenser är definitivt höjdpunkten i det här spelet. Super Mario Bros. Wonder är underbart att spela själv, men minst lika bra att spela med vänner eller familjen. Borta är den otroligt frustrerande funktionen från New Super Mario-serien att hoppa på varandra så att man förstör för varandra hela tiden. Jag har, trots mitt starka motstånd till multiplayer, sett fram emot att få spela Mario med min son. Super Mario Bros. Wonder har gett mig nytt förtroende för 2D Mario, och jag hoppas innerligt vi får mer. Nu hörni kommer en av mina favoritkategorier, nämligen årets överraskning. Det är alltid lite extra kul med spel som man inte känner till från början eller som man inte hade någon hype över, och så visar det sig att de är superbra som överraskar en väldigt. Jag älskar det. Här för att presentera är Robin och Jakob från Spelkväll. Och Jakob, snälla säg att du förstod mig när jag sa uppklädd och inte avklädd. Årets överraskning. Hallå allesammans, Jakob här från Spelkväll. Vi har fått äran att presentera årets överraskning, så jag tänker att vi hoppar direkt på de nominerade som är Baldur's Gate 3, Hi-Fi Rush, RoboCop Rogue City, Super Mario Bros. Wonder, Lies of P. Nej, det händer visst. Jag kan lova dig att det händer ibland när man är över 30. Jakob, det är filmning nu. Nej men shit, är vi tillbaka. Ja, där såg ni de nominerade. Och vinnaren är RoboCop Rogue City. För vi känner att det kanske är ingen chans. Och det var faktiskt ett väldigt bra spel. Så tack för oss. Hoppas vi ses nästa år igen. Kolla, jag sa ju det. Det är ju nog, den är clean. Det behövde inte ens torka. Så jävla skönt. Sånt här var min tid på nu för tiden, så jag var gött. Nej, jag behöver inte sätta händerna ju. Årets multiplayer. Tjena Manuel, Adam här från Retro Moments. Sitter och spelar japanska spel som vanligt, men det här kommer inte alls handla om japanska spel. För att vi ska snacka bästa multiplayer-spel 2023. Och det har funnits många spel som har kommit ut i år som har varit riktigt, riktigt bra på den fronten. Men vi måste såklart välja ut några och de nominerar där. Baldur's Gate 3, Diablo 4, Street
Street Fighter 6. Super Mario Bros. Wonder. WarioWare Move It. Och vinnaren är, drumroll, Baldur's Gate 3. Baldur's Gate 3, helt fantastiskt spel. Vilken berättelse. Och framförallt att få uppleva den med vänner gjorde den så mycket bättre. Ett spel som under sin gång kan ändras väldigt mycket beroende på vilka val det gör. Fantastiskt. Applåder, Baldur's Gate 3. Cyberpunk 2077 Phantom Liberty bjuder på ett nervkittlande spiondrama som kan vara det bästa jag spelat i actionväg någonsin. Expansionen till Cyberpunk har en annan ton än vad det varit i originalspelet. Man byter ut livet som Night Citys främsta kriminelle mot ett liv i skuggorna i statens tjänst. Utöver Keanu Reeves utökar vi den här stjärnspäckade casten med ingen mindre än Idris Elba, som kanske gör en av tidernas bästa porträttering av en spelkaraktär. Phantom Liberty släpptes dessutom tillsammans med 2.0-patchen av Cyberpunk som omarbetade spelet rejält till det bättre. Det har inte funnits en bättre tid att spela Cyberpunk och det är mycket till Phantom Libertys förtjänst. Kanske den bästa expansion som någonsin släppts, men definitivt en av de bästa spelupplevelserna 2023. 2023 har varit ett fantastiskt indieår. Jag tycker alltid det i och för sig. Jag älskar indies personligen. Och därför så vill jag hylla dem lite extra i nästa kategori, årets indie. Här för att presentera är Andreas från Speldags. Årets indie. Hallå där, Andreas från Speldags här. En sån här kväll är ju fylld av stora spel, AAA-spel, spel från utvecklare som har enorma budgetar, större än många av våra Hollywood-filmer har nu för tiden. Men jag vill gärna slå ett slag för indiespel. Och de senaste åren så har ju indiemarknaden verkligen exploderat. Jag har ju spelat enormt mycket indiespel det senaste. Chante, Flynn, Gri, Bloodstained, bara för att nämna några. Men de här är ju inte från i år, så låt oss kika lite på de spelen som är nominerade för årets bästa indiespel. Cocoon. Dredge. Chia. Planet of Lana. Sea of Stars. Och vill man fånga lite av den här magin som i alla fall jag kände när jag var liten, då är det indiespel man ska vända sig till. Den här nya genren modern retro har jag verkligen förälskat mig i. Och ja, det här var ju några riktigt bra val. Men det är ju bara ett spel som kan stå som vinnare. Och i år är det Dredge. Och grattis antar jag till Dredge. Och tack så mycket för att jag fick vara med i den här videon. Vi ses på Speldags Instagram eller i podden eller på YouTube. Ha det bäst. Hej. Precis som vanligt så har 2023 inte bara bestått av nya spel, utan jag spelar även väldigt mycket retrospel. Och här, för att dela ut kategorin årets retrospelsupplevelse, har vi ingen mindre än Per från Famicompisar. Årets retroupplevelse. Hej, Per från Famicompisar här, och jag har fått den stora äran att presentera årets retrospel. Och vad tänker vi då?
2023. Jo, men folk var ju glada i så här gammal media i vanlig ordning. Folk jagade LP-skivor och kassettband och sånt. Och sen så slog ju AI igenom på bred front. Alla höll på att göra bilder och texter och skit, vet du. Så vad får vi då om vi kombinerar de här två grejerna till ett retrospel? Jo, men vi får inget mindre än AI Senshi Nicole. Ett trevligt spel till Famicom Disk System från Konami. En riktig liten pärla där. Det är liksom som Blaster Master grottorna i något Zelda Metroidigt. Ja, men det är bra skit helt enkelt. Men ja, men vad står då AI Senshi Nicole för? Ja, men vi får kolla lite i fusklamparna. Love Warrior Nicole. Jag har alltså ingenting med AI ju det. Skitsamma, det var ingen som brydde sig om fakta 2023. Så det passar perfekt. Bästa spelet om AI 2023. AI Senshi Nicole. Var det gott? Tears of the Kingdom är uppföljarnas uppföljare. Hur bygger man vidare på ett av världens bästa spel? Jo, man gör världen mer än dubbelt så stor genom att lägga till öar upp i luften och en lika stor underjord att upptäcka. Man lägger in ett byggsystem som är mycket mer än en gimmick och som har precis så mycket djup som man som spelare väljer att ge det. Man tar tillbaka ett mer traditionellt berättande istället för den i Breath of the Wild lite fragmenterade storyn. Man återinför templen efter popular demand. Nintendo har, i min mening, gjort allting rätt. Rörelsefriheten var något av det bästa i Breath of the Wild. Den har bara blivit bättre i och med att man dels kan skjuta upp sig i luften och glida med sin svävare dit man vill, men man kan också bygga olika maskiner för att ta sig fram genom landskapet. Allt detta kan tilläggas på en konsol som fyllt 6 år och som är extremt klen i jämförelse med konkurrenternas. Jag har gjort det så många gånger, men fortfarande är det så otroligt imponerande att Link kan stå uppe på en Sky Island och hoppa ner hela vägen ner till underjorden utan en enda laddskärm. För mig är The Legend of Zelda Tears of the Kingdom det bästa spelet på Switchen och möjligen också bland de bästa i hela Zelda-serien. Nu har det blivit dags att åka över till västkusten och höra lite vad Heden tyckte om 2023. Här kommer Hedens personliga topp 3. Hallå gott folk, Heden här. När jag tänker tillbaka på 2023 så tänker jag på framförallt en legendarisk spelserie. Och jag pratar såklart om The Legend. Nej, inte den. Of Heroes. Varför pratar jag om det här just nu? Jo, det kommer ni snart att förstå. För här kommer min topp 3 bästa spel 2023. The Legend of Heroes Trails into Reverie är det 10:e och senaste spelet, åtminstone för oss här i väst, i Falcoms turn-based RPG-serie. Reverie ger ett fantastiskt avslut på storyn som Falcom byggt upp under dryga 20 åren sedan The Legend of Heroes Trails in the Sky First Chapter släpptes för första gången. Men det lägger även nya trails för framtida spel att bygga vidare på. På battlesystem-sidan finns det inte mycket att klaga på. Falcom har fortsatt att bygga på sitt turn-based battlesystem i många år nu och det märks verkligen för det skiner. Spelet är också stort love letter till fansen med 50 spelbara karaktärer. Både nya, men även gamla och kära återseenden som sträcker sig tillbaka hela vägen till det första spelet i serien. Kan varmt rekommendera The Legend of Heroes till alla som älskar en bra story och top-notch worldbuilding. I Master Detective Archives Raincode får vi följa Yuma, en trainee-detektiv med amnesia som även har gjort en deal med en death guard vid namn Shimigami, som följer efter honom och hjälper Yuma att lösa mysterium. Spelet utspelar sig i Kanai Ward, en stad som är isolerad från resten av världen och där det aldrig slutar regna. Så typ en blandning mellan London och Nordkorea. Mycket brott här får aldrig en lösning. Så The World Detective Organization har sänt Yuma och ett gäng andra Master Detectives för att undersöka vad som händer i Kanai Ward. Och även för att lösa Kanai Wards Ultimate Secret. Yuma kan, med hjälp av Shinigami, utforska Mystery Labyrinth. En fysisk manifestation av ett mysterium där man steg för steg bryter ner mysteriet för att nå dess lösning. Har man spelat Danganronpa så kommer man känna igen många gameplay-element som de spelat, då studion som utvecklat det här består till mestadels av folk som tidigare jobbat med den serien. Men, även om man aldrig haft äran att spela Danganronpa innan, så är det helt okej att hoppa in här. En fantastisk story med en otrolig twist, och enligt mig ett must-have i varje Switch-ägare samling. Japp, mer The Legend of Heroes. Denna gång vill jag prata om The Legend of Heroes Trails to Azure, det femte spelet i Falcoms Trail-serie. Azure var tidigare ett PSP-spel som vi i väst aldrig fick. Men, tack vare ett samarbete mellan publisher NIS America och Geofront, en fan-translation-grupp,
så fick vi efter dryga 12 år äntligen en officiell release. Och väntan var väl värt det. Asher utspelar sig bara några månader efter slutet på det tidigare spelet. Och vi fortsätter följa Lloyd Bannings, en detektiv som jobbar för Crossbells Police Department Special Support Section, tillsammans med Randy, Theo och Ellie. Och i Asher får de även utöka styrka när Noel och Wasi, två familjära ansikten för fans, joinar dem i kampen för att fortsätta bevara Crossbells fred och frihet. Anledningen till att jag tycker att Asher är Game of the Year 2023 är framförallt på grund av sin story, vilket jag på grund av spoilerskäl inte kan prata så mycket om, men jag anser att det är något av det bästa jag upplevt. Spelet har en rad twist som får hakan att slå i golvet. Worldbuildingen fortsätter att vara absolut peak, och ett nice battle system och fantastiska karaktärer knyter samman upplevelsen till något alldeles magiskt. Och utan tvekan det bästa spelet jag spelade 2023. Det var allt gott folk. Tack Manuel för att jag fick vara med. Ha det gött. Nu är det dags. GOTY 2023, plats nummer 1. Baldur's Gate 3 är en enhörning, en Himalaya-lilja som endast blommar var sjunde år. Detta spel är något utöver det vanliga, något vi antagligen inte kommer få se på många år framöver. Jag hade kunnat prata om alla olika delar som gör detta spel till något utöver det vanliga, som till exempel den helt enorma storleken på spelet, alla olika valmöjligheter, det fantastiska röstskådespelet, den otroliga musiken. Jag kan fortsätta så här i många, många, många timmar till. Men det som faktiskt är det mest otroliga med Baldur's Gate 3 är att alla dessa delar finns och att alla är så bra tillsammans. Att utveckla ett spel av den här magnituden med så mycket dialog, så många olika vägar att ta och att få ihop det till en koherent berättelse, ja, det är snudd på magiskt och jag är så otroligt imponerad av det massiva arbete som ligger bakom detta spel. Ett stort grattis till Larian Studios och ett stort grattis till oss som får lov att spela Baldur's Gate 3. Tusen tack för att ni har tittat på de här två videorna. Tusen tack till alla våra gäster. Ni är fantastiska och utan er hade inte den här videon varit möjlig. Om ni som tittar tycker precis som jag att de här människorna är helt underbara, gå in och följ dem på alla deras sociala medier, prenumerera på deras YouTube-kanaler eller lyssna på deras podcast. För det är de värda. Vill ni veta vem det är så finns de i beskrivningen här under. Tusen tack för att ni har tittat återigen. Om ni gillar det ni ser så har jag en massa andra videor på min YouTube-kanal, så gå in och kolla på dem. Ni får jättegärna prenumerera. Tryck på prenumerera så får ni en massa annat tjafs i ert flöde. Jag har en podcast som heter Gaminglistan tillsammans med Heden som var med i de här videorna också. Och det finns en massa annat som jag vill prata om, men som vi tar en annan gång. Prata med mig i kommentarerna. Prata med mig på Discord. Discord finns också i beskrivningen. Det var alles. Tack så mycket för att ni finns. Jag tycker om er väldigt mycket. Ha det gott. Vi ses i 2024, ska jag säga det. Och så nu dansar vi ut. Tänker att jag ska börja dansa mot slutet. Nu är videon säkert slut. Vänta, jag ska dansa lite till.